Här står jag bredvid en mycket vacker gammal stenvalvsbro och jag befinner mig i södra Lökaröd. Ett par kilometer norr om Brösarp och Ravlunda, ute på Österlen. Det är slutet av september just nu, men solen skiner. Det känns som en sommardag. Lite kallare vindar än vanligt. Vattnet strilar på. Det har inte sinat under sommaren. Och det är Hörödsån som går här. Kameran står på den nya bron på Lillehemsvägen. Och detta är väl då den gamla Lillehemsvägen, antar jag. Har inte varit i bruk sedan 1930-talet. Och man förstår verkligen när man tittar på en karta och man ser de här gamla stenvalvsbroarna. Det är liksom fina raka vägar nu för tiden. Och så går här en gammal stenvalvsbro. Lite snett över där. De har inte ens dratt den rakt över ån här. Ån, bäcken. Ja. Det var väl helt enkelt bonen som drog vägen så den skulle gå närmast förbi hans gård, antar jag. En fin, välbehållen gammal bro. Lite förstärkt med betong, men räckestenarna är kvar. Ihopsatta med järnkramlor. Och där är någon pinnar också, så det har nog varit ytterligare ett räcke ovanpå räckestenarna, kan jag tänka mig. Det ska ha varit helt igenvuxen den här bron, och i min bok så kan jag läsa att 2015 röjdes det. Man kunde inte se bron från den nuvarande bron tidigare tydligen. Det är uppskattat ju när man kör förbi att man får se gammal historia här. Mycket trevligt. Och sen 2015, ja det är några år, så markägaren tar nog hand om den här bron, verkar det som. Underhåller och synliggör den. Mycket bra. Ett par hundra meter upp i den riktningen längs den gamla vägen här som inte har varit i bruk. Den är helt igenvuxen så den är nog inte ens i bruk för gångtrafikanter. Så är det en husgrund till en gammal likvagnsbod. Den här likvagnsboden togs ur bruk år 1900 ungefär. Och det var väl allmänt känt då att när den svarta hästen spändes för och framför vagnen. Vagnen rullade ut. Ja, då visste folket i bygden att någon hade gått och dött. Annars stod likvagnen uppe i huset i, ja, där det var ett hus en gång i tiden där uppe. Ganska trafikerad väg det här. Så man får prata lite mellan alla bilar och motorcyklister som kommer här. Men jag vill tro att ni har uppfattat allt vad jag har sagt i dagens avsnitt. Vattnet i Hörödsån porlar på, så jag blir lite pissnödig. Jag tror att vi avslutar dagens avsnitt här, så ska jag gå och slå en sjua. Hoppas ni uppskattar den här bron idag och att ni kommer tillbaka imorgon och ser nästa bro. Så får ni ge videon en tumme upp. Prenumerera så missar ni inte morgondagens bro. Och ha det riktigt gott, helt enkelt. Hej hej!